alla har rätt till ett häftigt kök. Kick har fräcka kök i dansk design. Det här är bra. Våra extra höga stommar ger oss en väl anpassad arbetshöjd och dessutom extra mycket förvaring. Kvick för att de har en helhetslösning på kök. Det här blir ett stort, fint, luftigt kök och vi är supernöjda. Om vi har här på Kvick så har vi 25 års garanti på alla våra rörliga delar. Men det väljer du själv. Om du vill ha köket i platta paket och hämta det här bara en vecka efter vi har gjort beställningen. Eller om du vill ha full service hela vägen från att vi ser till att det gamla köket kommer ner. Vi förmonterar stommarna, kör hem dem till dig och snickare kommer på plats och ser till att köket kommer på plats. Och då var köket klart och ett riktigt bra kök. Vi har snabba leveranser, dessutom till överraskande låga priser. Som sagt var, alla har rätt till ett häftigt kök.